Hej allihopa! Idag ska jag visa er hur man löser en 2x2 på det absolut lättaste sättet. Så det här är till för dig som är helt nybörjare och inte har hållit på någonting med kuber förut och bara vill lära dig ett lätt sätt att lösa den. Om du vill lära dig att lösa den snabbt så rekommenderar jag att du först lär dig grunderna i den här videon så att du kan lösa den först och främst. Och sen kan du kolla i videobeskrivningen nedan där jag kommer länka till min avancerade guide för att lösa en 2x2 riktigt snabbt. Men till en början så kommer nu vi att gå igenom grunderna där du kan lära dig kuben lätt utan några komplikationer. Nu kör vi igång. Okej, i den här guiden så kommer vi använda oss av två stycken algoritmer. Och en algoritm är en dragserie som hjälper dig att flytta på specifika bitar utan att förstöra det du redan har gjort tidigare. Och för att göra de här algoritmerna så behöver du kunna några grundläggande notationer. Och notationer är alltså sättet man skriver algoritmer på så att man kan läsa dem och lära sig därefter. Så jag har gjort en guide på de grundläggande notationerna som man behöver lära sig för att kunna lösa en 2x2. Och den länkar jag i videobeskrivningen nedan. Och den går igenom lite mer djupgående, men jag tänkte ta en snabb genomgång här nu. Right. Right motsols. Left. Left motsols. Up. Up mot sols. Down. Down mot sols. Front. Front mot sols. Och back. Och back mot sols. Nu när vi har gått igenom notationerna så kan vi köra igång med guiden. Okej, jag har nu blandat min kub och vi ska börja lösa den. Så, det första vi ska göra är att leta efter en sida som har ett vitt klistermärke. Och det här ska inte vara några konstigheter, de finns lite överallt så det är bara att vända på kuben. Och nu har vi en sida med ett vitt klistermärke där. Och vi ser då till att den sidan pekar uppåt som det gör för mig här. Och det vita klistermärket ska då ligga nere i vänstra hörnet här då. Så om du skulle ha en sida där du har vitt där uppe, då är det supersimpelt, det är bara att vrida den så att den ligger nere i vänstra hörnet, så. Och därefter så ska vi lägga dit en bit som matchar med den här på den platsen. Så vi tittar här och ser att den är vit och sen då ska man då titta på det här klistermärket och se vad den har för färg. I mitt fall är den röd. Det betyder att den biten som jag ska ha här ska vara vit där och röd där. Så att det här kan bli en vit sida och det här kan bli en röd sida. Så när jag ska leta efter den här biten då så vet jag att den ska ha ett vitt klistermärke och ett rött klistermärke. För det kan vara en annan färg men det ska inte vara några konstigheter. Det finns bara en av varje bit. Så det gäller bara att titta runt på kuben och leta efter biten då. Så vi kör igång. Den här har vitt men den har inte rött. Här nere ser jag att vi har en vit och röd. Försök hålla koll på biten som du redan har så du inte tappar bort den. Ett bra tips kan vara att hålla i den så här. Okej, så jag ser att den ligger på det nedersta lagret och den här är på översta. Det jag nu vill göra är att jag vill ta den här biten som har ett vitt och ett rött klistermärke. Och flytta den till det nedre högra hörnet här. Så om den ligger på det understa lagret är det väldigt simpelt. Det är bara att vrida på det här lagret tills den hamnar här. Och nu är den i rätt position. Så om du hittar den biten du ska ha, att den ligger här borta, så länge det är på det nedersta lagret är det bara att snurra på det nedersta lagret tills den hamnar rätt. Så nu ligger den i rätt position. Så här kommer ett annat fall. Här har vi vitt och rött igen. Jag visar med samma, men som sagt du kan ha grönt här och då ska du bara hitta en bit som har ett vitt klistermärke och ett grönt klistermärke. Så det är inga konstigheter. Men i mitt fall har vi vitt och rött. Och då om jag tittar på kuben, och så ligger det inte en sån bit på det understa lagret, utan den ligger här, på det översta lagret. Hur får man då ner den? Jo, det är inte särskilt svårt. I allmänhet så borde du alltid själv kunna få ner en bit i det här hörnet. Det är inte så jättesvårt att få runt bitar när du inte har löst något annat, för du kan vrida vart du vill i princip. Så länge du inte vrider bort den här biten då. Men jag tänkte demonstrera i alla fall så att det är väldigt tydligt för er. Om din bit ligger på en av de här fyra nedre, då var det ju bara att snurra på det nedre lagret. Så då finns det bara tre olika positioner till den kan ligga i. I det här fallet så har jag en vit-röd bit här, i den här positionen.
Och då gäller det bara att vrida ner den helt enkelt. Så, och nu ligger den nere i högra hörnet. Okej, i det här fallet så ligger biten som har vit och röd i den här positionen. Och här är det jättesimpelt. Du kan göra det på två olika sätt egentligen. Ett sätt är ju bara att vrida ner den till nedersta lagret. Nu ligger den där. Och då är det bara som den första metoden. Då är det bara att vrida på den nedersta. Så ligger den där. Men annars, om du hade den här igen, så kan man bara ta den och vrida ner den hela vägen dit. Så att den ligger där. Så då har du den på rätt position. Det sista stället den kan ligga på om den inte är på det understa lagret. Den är inte där och den är inte där. Då måste den vara där. Så här har vi en vit-röd bit. Hur gör man det? Jo, det är ganska simpelt. Man vrider bara ner den så till det nedersta lagret. Och sen kör vi samma metod som från början. När den ligger på det här nedersta lagret. Då är det bara att vrida på det nedersta lagret tills den ligger där. Okej, då borde du ha en förståelse för hur man flyttar runt bitar. Och när man nu har den i den här positionen så ska vi lära oss den första algoritmen. Och den består av fyra drag. Right mot sols. Down mot sols. Right. Och down. Och nu när vi har gjort den här algoritmen, då ser vi att biten som hade vitt och rött har kommit upp från den här platsen dit. Men för mig så matchar det inte. Du ser här att vi har vitt och blått och där är rött och vitt, så det är inte rätt. Den här ska vara röd och den ska vara vit. Så vad händer då? För dig så skulle det kunna vara så att båda matchar. Och då kan du bara vänta lite och så ska jag komma till den positionen alldeles strax. Du är redan klar i så fall. Men för er som fick det här fallet att den här biten den ligger på rätt plats men är felvänd. Då är det bara så att man repeterar samma algoritm igen. Och det här kan man få göra flera gånger. Det har bara med tur att göra. Så det är bara att repetera algoritmen så kommer den här biten att snurra runt i sin position. Så jag ska visa. Vi gör samma sak igen. Right mot sols. Down mot sols. Right och down. Nu ligger biten här nere men den är nu åt ett annat håll. Så eftersom det här inte är löst än så gör vi det en tredje gång. Right mot sols. Down mot sols. Right och down. Nu ligger den här uppe men det är fortfarande inte rätt. Så vi fortsätter. Right mot sols. Down mot sols. Right och down. Det är fortfarande inte rätt. Nu ligger den här nere och det här är inte löst. Så då gör vi det den absolut sista gången. Jag visade er nu det värsta fallet som kan hända och det är att man behöver göra det 5 gånger. Så det tar 1, 2, 3, 4 eller 5 gånger för er att fixa den här. Och förhoppningsvis så går det på en gång men annars så kan det bli för mig 5 gånger. Men det är bara att repetera tills det blir rätt. Så vi har right mot sols, down mot sols, right och down. Och nu när vi har gjort den algoritmen så ser vi att de här matchar. Och vi kan då gå vidare till nästa bit. Och det man gör då är ganska simpelt faktiskt. Vi bara vänder på kuben så här så att det vita hamnar på den sidan. Och sen kan vi göra samma sak här för att lösa den biten. Så vi tittar här då och ser att vi har vitt där och blått där. Så vi ska nu hitta en bit som har vit och blå. Och jag ser ingen där. Här har vi en som har vit och blå. Då ser vi till igen så att vi håller det här uppåt. Och de två vi redan gjort är på vänster sida så här. Och när man hade en bit på det nedersta lagret. Då var det bara att vrida den så. Så har vi vitt och blått. Och jag har ju redan visat er hur man får en bit därifrån till nedersta lagret. Egentligen det är bara att vrida ner det lagret så. Men om du vill titta hur jag gjorde så kan du backa till början. Men här har vi då den vitblåa biten här nere och den ligger till höger så vi kan göra exakt samma sak nu tills den här också är löst. Så samma algoritm. Right mot sols, down mot sols, right och down. Det är inte löst så vi fortsätter. Right mot sols, down mot sols, right, down. En gång till. Right mot sols, down mot sols, right, down. Och nu sitter den här biten i.
Och vi har nu gjort 3 bitar. Och som ni kanske gissar så gör man exakt samma sak på sista. Så vi vänder här nu så de som är gjort ligger på vänster och bak så här. Och den här är fri. Och då ska vi leta efter den sista biten. Och den ligger här på understa lagret. Vi ser här att vi har vit och orange. Och den här har vit och orange. Så, vi vrider bara så att den hamnar under. Och så repeterar vi samma sak igen. Och nu är hela lagret löst. Nu tänker jag demonstrera något som du kanske stöter på. Och det är när du ska göra den här sista biten så ligger den redan här uppe. Så den är inte på understa lagret utan den är i korrekt position men felvänd. Då är det inga konstigheter, då är det bara att köra igång med algoritmen igen. Och så till slut kommer den att snurra på sig. Så då är det bara att göra exakt samma sak. Right mot sols, down mot sols, right, down. Och så fortsätter vi så tills den har blivit löst. Och så. Då är du klar med ditt första lager. Och när det första lagret är klart så ska vi vända på kuben. Okej, vi är nu vidare i nästa steg. Hela det första lagret är löst. Det här ska då vara vitt. Och alla de här ska ha matchande färger. Och då på det sista lagret ska vi faktiskt göra en väldigt liknande grej. Och vi ska använda oss av samma algoritm. Och den här gången ska vi få alla de här klistermärkena att bli gula. Så det första vi gör är, om vi har som i mitt fall, en gul bit. Då lägger vi den i vänstra hörnet, så där, precis som vi gjorde på det första lagret. Om du har 2 gula klistermärken så här, då gör du samma sak. Du bara lägger en i, nere i vänstra hörnet så att den andra hamnar där uppe. Om du har 2 gula så här som sitter bredvid varandra, då ska du se till att de hamnar till vänster, så där. Så du har fortfarande en i det vänstra hörnet och den andra gula ligger där bak. Om du inte har något klistermärke här uppe som har gul färg, då spelar det ingen roll hur du håller det här lagret. Så det är bara att vänta lite så ska jag visa dig hur du löser det alldeles strax. Men vi börjar med det första fallet. Så, det gula klistermärket som pekar uppåt lägger du då i vänster hörn eller som jag visade dig på de andra fallen. Och sen, det vi ska göra nu är att få alla de här gula. Och vi gör det på samma sätt, fast den här gången så bryr vi bara oss om ett gult klistermärke. Och varje sån här bit kommer redan ha ett gult klistermärke. Så man behöver inte liksom lägga till någon bit nere i högra hörnet eller så. Det gäller bara att göra algoritmen om och om igen tills de här vänder sig. Så länge du lägger den du har gjort till vänster och här bak så ska det bli bra. Det är bara att repetera algoritmen på den här biten tills den vänder sig. Jag ska demonstrera exakt hur man gör nu. Right, mot sols, down, mot sols, right och down. Det är jätteviktigt att man gör exakt alla 4 drag. För om du bara gör 3, då kommer kuben att förstöras helt. Okej, om man tar en titt under nu så ser det ut som att vi har förstört allting. Men det gör ingenting, för när vi repeterar den här algoritmen så kommer det till slut att lösa sig. Så jag demonstrerar. Det här blev inte bra nu, vi skulle ha en gul uppåt, så då fortsätter vi bara. Right, mot sols, down, mot sols, right, down. Det är fortfarande inte gult uppåt, så vi fortsätter. Right, mot sols, down, mot sols, right och down. Fortfarande inte. Right mot sols, down mot sols, right och down. Nu är det rätt, så den här sitter rätt. Om vi nu tittar här under så ser det helt blandat ut. Det gör absolut ingenting, för vi kommer att göra så här nu. Att när den är klar så håller vi kuben fortfarande likadant. Men vi vrider bara till nästa bit som vi vill vända på. Så nu vill vi få den här så att den gula hamnar uppåt. Och nu fortsätter jag göra samma algoritm här på samma ställe. Jag håller kuben likadant. Det enda jag gjorde var att vrida det översta lagret så här så att den gula kom dit. Och så fortsätter vi. Right mot sols, down mot sols, right och down. Och så repeterar jag bara det här. Så, nu är den biten rätt. Och vi kan gå vidare till den sista biten och man gör exakt likadant. Så vi håller kvar kuben exakt likadant här. Man får inte vända på kuben, då blir det inget bra. Håll kvar den och så vrider vi det översta lagret så. Och nu när vi har den här till höger så kan vi göra algoritmen igen.
Så. Och nu vart det där löst. Nu kan det hända att du som för mig hade tur och hela kuben vart löst. Men troligtvis så har du fortfarande de här bitarna kvar att fixa och jag ska visa dig alldeles strax. Först tar vi ett steg tillbaka och så tittar vi på det här fallet. Om du hade två gula här till vänster, hur gör man då? Jo, det är exakt samma sak. Man bara håller dem till vänster och så ska vi vända på den här biten och då gör vi bara algoritmen. Tills det är löst. Och sen håller vi kvar kuben likadant och så byter vi till nästa. Och så kör vi den här tills det är löst. Så, och då är allt gult på toppen. Om du hade det här fallet så är det inga konstigheter heller. Man gör likadant, men nu är den här redan löst så man hoppar bara över den helt enkelt. Så jag har en gul till vänster så. Och så gör jag algoritmen för att vända på den. Så. Och sen efter det så ska jag inte bara snurra dit för den är redan löst. Den hoppar vi över så jag vänder direkt dit. Och sen gör jag algoritmen. Tills det är löst. Okej, om du hade det sista fallet där ingen av de här var gul. Då hade du lite otur och då måste du göra det på alla fyra hörn bara. Så det är samma metod. Så vi vänder upp den här biten först. Så det är bara att göra algoritmen från vilket håll som helst. Vi kör härifrån. Och så gör jag algoritmen. Och nu kommer en peka uppåt. Och nu är det viktigt som i alla andra fall att man inte vänder på kuben så och kör. För då kommer det understa lagret förstöras helt. Utan man håller kvar den och så vrider man bara till nästa bit. Och så kör man algoritmen tills det har löst sig. Och så fortsätter man. Så vrider man på den. Och så kör vi algoritmen. Så. Och nu går det väldigt fort då. Men jag bara repeterar samma algoritm. Så det är inga konstigheter. Så efter att vi var här så vrider vi bara till sista. Och så gör vi algoritmen. Tills det har löst sig. Om det är så att du krånglar med det här och inte får till det. Så gör du troligtvis ett misstag som jag kommer gå igenom här. Så nu ska jag visa det absolut vanligaste misstaget som nybörjare gör. Och hur man undviker det. Så här har vi då det första lagret som är löst. De här två gula pekar uppåt och vill få de här två att bli gula. Så man börjar med algoritmen som vanligt. Right, motsols, down, motsols, right, down. Och så gör vi det igen. Och här kommer då misstaget som man gör. Och det är att man inte avslutar algoritmen. För om vi tittar här vad som händer. Right, motsols, down, motsols, right. Nu ser vi att det här varit gult. Men vi har ett drag kvar. Och vi måste alltid komma ihåg att göra det här sista down-draget. Annars kommer det här sista lagret att blandas upp helt och inte bli löst. Så nu kan vi fortsätta som vanligt. Och eftersom jag gjorde det där sista down-draget så när jag blir klar här så kommer det här lagret vara löst igen. Okej, vi är nu på det sista steget och din kub ser ut på en av de här tre sätten. Så om vi tittar på de här kuberna och ser vad skillnaden är. Först och främst, på alla kuberna så har vi ju redan gjort det första lagret. Och vi har ju också sett till att på den översta sidan så är alla klistermärken gula som vi har där. Så vad är det som skiljer dem åt dem? Jo, om vi tar en titt på det här. Det här är första fallet som du kan ha. Och det är att ingen av de här sidorna är lösta, som ni ser. Och om vi tar en titt på den här, så ser vi att här är det inte löst. Men här har vi en sida som är löst. Så det är lite annorlunda. Och sen det tredje fallet är egentligen helt irrelevant, för här är alla de här bitarna lösta. Och hela kuben är ju då löst. Så den här kan vi ignorera. Hade du tur och den blev löst så grattis, du är klar. Men du kanske vill lära dig hur man löser det om det är en av de här två fallen. Okej, vi börjar med det här fallet där vi har en sida som är löst. Och vi kan lägga bort den tills vidare. Så, om vi har en sida som är löst så här. Då ser vi till att den sidan pekar bort ifrån oss. Och så gör vi den här algoritmen. Den här algoritmen är ganska mycket längre än den första. Så den kan vara lite svår att lära sig. Men det gäller bara att öva, öva, öva tills den sitter. Algoritmen ser då ut så här. Left, motsols,
Up. Right. Mot sols. Down. Två gånger. Right. Up. Mot sols. Right. Mot sols. Och så igen. Down. Två gånger. Och till sist så har vi right. Två gånger. Och efter det så ser kuben lite speciell ut. Den är inte riktigt löst, utan om vi tittar runt på den så ser vi att det är ett drag kvar från att lösa den. Och det är bara att vrida på det här lagret så. Så är den löst. Och det är alltså bara att snurra runt på den där tills det blir löst. Det är väldigt simpelt. Och kuben är klar. Då går vi till det andra fallet. Och det är när vi inte har någon av de här lösta. Eftersom ingen sida är löst så spelar det ingen roll hur vi håller den så länge gul är uppåt och vit är neråt såklart. Och då gör vi bara exakt samma algoritm. Left mot sols. Up. Right mot sols. Down två gånger. Right. Up mot sols. Right mot sols. Down två gånger. Och right två gånger. Och nu när vi tittar på kuben så ser vi att det fortfarande inte är löst. Men om vi tittar här så ser vi att två klistermärken matchar här. Och det betyder att vi kan lösa en sida genom att vrida på den här. Så vi snurrar bara runt och så ser vi att nu har vi en sida löst. Och det betyder att vi hade exakt samma fall som sist. Så de här är inte lösta, men eftersom vi har en löst sida så lägger vi den bakåt. Och när vi lägger den bakåt så gäller det bara att göra algoritmen och kuben kommer då att bli löst. Precis som man gjorde i fallet som jag visade nyss. Så jag kan ju visa en gång till. Jag repeterar ju bara samma sak här igen. Det är inga konstigheter. Samma algoritm. Left mot sols. Up. Right mot sols. Down 2. Right. Up mot sols. Right mot sols. Down 2 gånger. Och right 2 gånger. Och sen när vi tittar på kuben igen så ser vi ju att det är bara ett drag för att lösa den. Så. Och kuben är löst. Det var min guide på hur man löser en 2x2 med nybörjarmetoden. Jag hoppas att det gick bra för dig. Och om inte så oroa dig inte. Ta det bara lugnt, backa i videon och kolla en gång till från den platsen där du körde fast. Och till slut så kommer du att sätta det. Det gäller bara att öva. Så, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Om ni gjorde det så får ni gärna gilla videon och prenumerera för fler framtida kubrelaterade videor. Så ses vi nästa gång. Hej!